Ja. Vad har ni för tanke? Ja, jag tänkte att du skulle sjunga lite. Ja. När man filmar nu. Ja, det blir det. Hallå. Ja, okej, men då får vi ta två kanal. Ja, precis. Jo, där släck ljuset på den andra underste. Vad drar den här? Okej, där får vi klippa. Ja, det är gött då. Ska jag ha kvar det här? Ja, det är lugnt, Ola. Hur var tempot där? Ja, gör det. Hur var tempot?